då var det lite drygt en månad kvar tills jag normalt brukar sätta potatis. Jag brukar sätta potatis runt 17 maj. Men än ligger snön kvar. Och temperaturen i jorden ska ju vara runt 7 grader innan man sätter potatisen. Så vi får väl se hur det blir i år, om det blir senare. Det känns som att våren blir senare i år. Men det kan ju vända fort. Hur som helst är det väl hög tid nu att sortera ur den bästa potatisen som är kvar från förra året. Och lägga fram den lite ljust men fortfarande svalt. Här har jag jordkällaren där jag förvarar potatisen. Och idag ska jag alltså plocka ut potatis och lägga ut på gräsmattan och sortera fram de finaste som duger till använda som sättpotatis. Och det är alltså potatis som jag skördade förra året. Och det är bland annat King Edward mandel. Och så är det en tidig sort som jag tror heter Melody. Men jag har även köpt en tidig sort som jag köpte för någon vecka sedan. Som också ligger här inne. Och den ska vara väldigt tidig, så får vi väl se då. Den heter Rocket tror jag. Men först går vi in och plockar ut lite potatis. Här inne finns det stora spindlar som har kokonger i taket. Jag vet inte vad de här spindlarna heter. Jag kommer inte ihåg det. Jag kollade upp det för något år sedan. Det är en typ av spindlar som trivs i lite fuktiga, svala miljöer. Typ i källare och sådär. De har typ som en dödskalle på ryggen. Här är en närbild på den lilla gynnaren. Här har vi potatislåren. Och här ska jag nu plocka ut, där var det mandel. Det var också mandel. Jag ska ta och plocka ut och lägga på gräsmattan och sortera. Och här har vi den här jättetidiga sorten som jag pratade om, som jag köpte. Och den heter Rocket. Ja. Men den får ligga kvar här. Jag sa fel. Den tidiga sort som jag satte förra året, det var ju inte Melody utan den heter Solist. Och det var inte många som jag hade kvar utav dem. Utan det är bara de här. 7-8 stycken. Sen är det King Edward. Och det har jag mer av. Men jag har plockat bara fram ett första gäng här. Som jag tänker mig att jag kommer sätta ungefär 2-3 kilo av King Edward och mandel. Och det är samma sak där. Mandel har jag också mycket mer utav. Men jag börjar med det här och försöker sortera ut. Sen får jag ihop ungefär 2-3 kilo varje sort. Och kring Edvarden, den är ju lätt att känna igen på att den är lite röd i skalet. Och mandeln. Det hörs nästan på namnet. Den är så här avlång. Som en, formad som en mandel. Och första stegen nu det är att göra en
en grov sortering och plocka bort sånt som uppenbart är dåligt. Som till exempel den här. Den ser ju inte fräsch ut. Så bort med dem först. Plocka i dem i de här potatiskorgarna. Och sen sköljer jag av dem med vatten. Sen gör jag nästa sortering. För att titta lite noggrannare på om det är något. Framförallt skadangrepp eller sjukdomar. Så där, då har jag gjort den första sorteringen. Plockat bort de som var alldeles för små. De som hade stora synliga skador. Någon rutten. Någon som hade var halv och så vidare. Så nu ska jag ta och spola av de här med vatten. Jag tror jag ska göra så att jag tömmer den här. Det är inte så många. Och sen fyller jag över i den allt eftersom. Och sköljer av. Ja, så får det bli. Jag vet inte jättemycket att de blir helt rena heller, men det ska i alla fall vara så att man kan se om det är något skador, sjukdomar, maskätna, gröna och så vidare. Så där. Då ska jag lägga ut dem i solen och så får de torka lite. Så går jag in och dricker kaffe under tiden. Så blir det fin sortering sen. Så där. Då har potatisen legat i solen och torkat medan jag drack kaffe. Och nu är det dags att finsortera potatisen. Och när jag pratade om att sortera bort de som var sjukdomsangripna, då tänkte jag egentligen främst på skorvangrepp. Sen är det så att när man sätter potatis så ska man ju inte, ja, högst 3 år i rad kan man sätta på samma växtplats. Sen bör man flytta och odla på ett annat ställe. Men okej, då är det dags att finsortera. Det var inte så många jag behövde sortera bort. Och så nu har jag cirka 7 kilo knedvard och cirka 8 kilo mandel. Och sen är det väl knappt 1 kilo av solist. Plus 3 kilo rocket. Så totalt är det väl cirka 20 kilo. Och det här bör ge cirka 200 kilo. Det vill säga ungefär 10 gånger som jag får tillbaks. Så nu ska de här placeras svalt. Fast inte för svalt. Cirka 10-12 grader någonting. Och
i början gör det ingenting om de står lite mörkt. Men när groddarna börjar komma fram, då ska det väl också vara lite ljus. Sen är de lagom att sätta. Grodden är cirka en halv centimeter. Är de längre, då går de lätt av. Och skulle det vara så att groddarna växer för fort, att det går för fort fram, eller att sättningen blir försenad, att temperaturen i jorden är för kall, så då kan jag pausa groddtillväxten genom att ställa in dem i jordkällan igen och plocka fram dem någon dag innan sättning, och då kan de gärna stå i solen direkt. Så nu ska jag alltså ställa ner dem här i källaren. Det har ungefär 12 grader. Och så får vi se hur det ser ut om en månad. När det är dags för sättning.